got this feeling inside my bones. It goes electric, wavy when I turn it on. Off from my city, off from my home. Hej allihopa och välkomna alla morgonpigga människor både här och digitalt där ute någonstans i långt runt om i Sverige helt enkelt. Ni får en liten tjuvstart nu innan webbdagarna drar igång med buller och bång här i 9. Och nu så ska jag välkomna upp Therese Olsen och Sara Larsen från Lido. De ska prata om skapa en dialog eller missa affären. Varsågoda! I got this feeling inside my bones. It goes electric. Shit, vad bra. Klick. Hej. Ursäkta. Jag har en fråga. Nej, men jättefin guide och så. Jag kommer säkert ladda ner den sen. Jag har bara en fråga om era tjänster. Om jag bara kan... okej. Okay. Nej, men jag går åt det här hållet då. Hur många känner igen det här online? Upp med en hand. Upp en hand, fler. Jag vet att det är fler. Jag vet att alla har vid något tillfälle suttit där och velat ha svar på någonting. Och det enda man kan göra är att fylla i allting från vilken kroppstemperatur man har till vilket bank-ID man använder sig av så att man kan få access till någon typ av stöd och kunskap. Och det vi ska prata om idag, det är vad kunden faktiskt vill ha. Vad vi inte ger kunden idag. Och digitala köpbeteenden. Så det blir dagens frukostföreläsning. Yes! Det är superkul att vara här. Välkomna, ska vi säga. Vi är skitimponerade över att ni är här så tidigt. Det skulle jag aldrig ha klarat, så eloge till er. Vem är du, Sara? Ja, Sara heter jag. Jag har jobbat inom försäljning nu i 20 år. Fruktansvärt nördig inom det här ämnet. De senaste 12 åren så har jag tillbringat min tid med att jobba med teknologier av olika slag som är till för att skapa en fantastisk kundupplevelse samtidigt som vi tjänar pengar som företag. Vilket på något sätt behöver gå ihop. Vi kan inte göra det ena utan det andra. Det måste flyta. Och nu är jag på Lido, jobbar med sälj, det som jag brinner för. Och med dig, Therese, så berätta, vem är du? Ja, där är jag. Så jävla stor bild så jag blir chockad. Therese heter jag, är country lead i Sverige för Lido. Och är en sån här hopplös hybrid som aldrig någonsin valt sida. Och ni kan ju tänka er hur det var för typ så 15 år sedan. Säljare med massa marknadsidéer. Stopp! Eller när jag satt som marknadschef och ville ha kvar några kunder. Nej! Men idag är jag stekhet. Marketing, ni vet. Plötsligt händer det. Vi har våra QR-koder där till våra LinkedIn-profiler. Connecta gärna med oss, särskilt om ni vill ha lite frågor som vi kanske inte hinner beta av. Eller hur? Nu kör vi! Mycket bra idé. Nu kör vi! Och det har jag fått som order från min chef att berätta lite grann om Lido. Så det kommer ta en minut. Lido är en konverteringsplattform, en scale-up. Vi har ungefär tredubblat oss själv på de senaste 3 åren. Ungefär 700, jag tror det är uppe i 800 kunder snart. Och det vi gör är att engagera, aktivera och konvertera besökare online. Och just det där med att konvertera är ju ett gissel idag. Och vi ska gå in lite grann på det. Och där tänker jag att vi stannar. Om någon vill veta mer om Lido så kommer vi stå här ute idag också. Vad kommer vi lära oss idag, Sara? Ja, alltså ambitionen är att ni ska kunna gå härifrån och förstå bättre vad kunden ber om. Jag tror vi alla, om vi alla i marknadsroller, förstår teoretiskt vad kunden ber om. Vad är det faktiskt de vill ha när de kommer in i vår digitala närvaro? Förstå varför vi måste förändra hur vi säljer idag. För det här är inte bara relaterat till hur vi marknadsför oss. Det här är också relaterat till hur vi möter kunden även offline. Vilket många business-to-business-företag idag gör när någon har mötts online. Och sen hur vi kommer dit. För det känns som en jätteviktig frågeställning. Ja, okej. Okay. Vi börjar lite trendspaning idag, för det måste man ju alltid göra. Slänga som lite siffror, så här, försiktigt. Vilka trender kan vi se där ute då? Nu måste jag lite vända mig om för att se det här lite bättre. Men så här ser det ut då, enligt Gartners senaste studie.
så är det faktiskt 54% av millennials, alltså det är ett snitt på 43%, som vill ha en typ säljarfri upplevelse. Det vill säga, de vill inte träffa mig och Sara. Det är ett jätteproblem som vi måste lösa. Nu är inte det riktigt sant då, men det här är den vägen vi vandrar på. Det här kommer inte förändras. Det finns ingenting vi ser att det här skulle kunna backa. Liksom. Det här är inte en covid-thing, eller hur Sara? Nej, 100% inte. Och sen kan man ju ställa sig frågan, och jag tänker vi kan fråga nu när vi faktiskt har massa folk i publiken här. Hur många kan se den här siffran och känna så här, shit, vad fan ska vi göra? Upp med en hand. Våga erkänna. En person, tack. Uppskattas. Resten har benkoll. Ja, det blir det spännande. Det är skönt. Så vi ska in på alla webbsidor sen och se hur ni kommunicerar online. 100%. Vad säger köparna då? Ja, det här kan jag tycka är väldigt, väldigt intressant. För att vi har ju vår bild. Men, De tycker att det är jättesvårt att köpa. Mm. Varför gör de det, Sara? Men en av anledningarna till att det är svårt att köpa idag, det är ju delvis att det finns väldigt, väldigt mycket kunskap där ute och väldigt mycket information. Att navigera det som köpare är svårt. Och sen så tillhandahåller vi inte det som de ber om, utan att vi kräver saker tillbaka som företag oftast. Vi ber om möten och vi ber om att de ska betala information, och de typen av insatser gör att det blir svårt navigerat. Ja, men exakt. Och det här kommer vi också toucha lite mer sen. Men jag har ju en bakgrund med HubSpot, och ni som är lite mer beresta i liksom marketing automation, inbound, outbound, och flesta är nog det. Vet du vilka HubSpot är? Och de myntar ju hela den här inbound-maskinen som vi har kört nu ett tag med gated content. Och det funkar ju skitbra. Liksom, grattis till HubSpot. Woo! Och alla andra som liksom har vunnit på den resan. För det har vi gjort. Det är bara det att nu har liksom skett en liten förändring. Kunden har blivit lite smartare. Så de kommer liksom inte fylla i de här formulären lika ofta. Då måste vi göra något annat. Och det kommer vi prata om. Men innan vi gör det. Någonting annat som kunderna upplever. Ja, och det här är ju mer utifrån ett säljperspektiv. Och jag tror ju väldigt starkt på att de här två delarna av våra organisationer behöver fungera. Om inte som en enhet, men åtminstone tillsammans. Och kunder upplever, det här är flera år gammal statistik, också från Gartner. Kunder upplever att vi inte skapar värde i våra säljinteraktioner. Alltså bara 20% av en kund kommer att tycka att du som säljare när du går in i det rummet skapar värde. För vi är förstörda av gamla säljskolor och allt vad det är, och förstår inte hur vi ska vara value selling. Vi förstår inte hur vi ska möta kundens behov, vi förstår inte hur vi ska svara. Och vi kan ju lägga till här, det är gammal statistik, men den håller sig. Ja, jag vet, det är det som är så väldigt intressant. Det är det som är jag tror inte att det här kommer gå uppåt om vi inte gör någonting markant åt hur vi möter kunden både online och i våra säljteam. För det här måste ju hänga ihop med varandra. Att göra fantastisk marknadsföring kommer inte att hjälpa om kunden sätter sig i ett möte med en säljare som de tycker är, vad är det här som händer i det här rummet? Jag förstår inte. Utan vi måste ha de här två enheterna ihopkopplade med varandra. Ska vi ta också och kolla lite vad de svenska säljarna har för uppfattning då? Ja, det kan vi göra. För det är spännande. Oj, förlåt. Här, ja. Precis. Nu så. Går det snabbt här. Ja, speed. Det här är också samma undersökning. Och då säger 40% av säljarna att de tycker att prospektering är den mest utmanande delen. Så vi har kunden på ena sidan, jag måste förtydliga. Kunden sitter här och så säger kunden så här, du är så dålig på att skapa värde. Säljaren bara, fast prospektering är ändå mitt största problem. Alltså det är sån disconnect mellan de här två upplevelserna att det är skrämmande. Och när jag skulle upp på scen för några år sedan så gjorde jag den här undersökningen. Den här är också några år gammal. Den här håller fortfarande också. Då gjorde jag en undersökning på mitt LinkedIn-nätverk som nästan bara består av säljchef och säljare. Och så ställde jag samma fråga, så här, vad är mest utmanande? Och vi är fortfarande på nivån att boka nykundsmöten och prospektering är en stor utmaning. Tycker sälj. Medan kunden tycker att vi absolut inte skapa värde överhuvudtaget. Precis. Så jag tänker ju att det är en disconnect. Ja. Sen har vi jättemycket värde och innehåll och skapande på marknadssidan. Det är också intressant. Vi gör vad vi kan på marknadssidan för att hjälpa säljorganisationen. Säljorganisationens ledning gör inte riktigt hela vägen sitt jobb. Men det finns en del som marknadsförarna kan göra också. Ja, det ska vi komma in på. Men hur har det blivit för marknadsförarna då, tänkte jag också ge en liten recap på. De har ju också fått en ny verklighet. För 98% ungefär lämnar ju sajten utan att göra någonting alls. Det säger att vi har en konvertering på i snitt 2-3%.
3, då kan ni börja jubla lite grann. Då har ni gjort ett väldigt bra jobb. Får jag bara stanna där och ge ett exempel? Så om jag hade varit butiksägare, bara för att konkretisera det här sjukt mycket. Jag äger en jeansbutik och ska sälja jeans. Och så kommer det in 100 personer i min butik varje dag. Och bara 2, de köper inte ens, bara 2 pratar med publik, den personen som står i butiken. Bara 2 av 100. 98 personer bara lämnar butiken utan någonting. Hade jag känt att det var en okej situation... Okej, publiken. Vem tycker att det känns som en okej retail-situation när man äger en butik? Upp med en hand. Det var tomt där, ja. Tack, tack. Varför accepterar vi det här för marknadsteamen? Varför accepterar vi det här för kundupplevelsen? Bara för att den är online. Du sa 3% fira. Man bara, men det är fortfarande bara 3 av 100 människor. Ja, jag vet. Det är ju tragiskt. Det är ju 3 av 100 människor. Ja. För att vi låser in vårt stöd. Ja, och vi har ju en historia av att se webben som ett skyltfönster. Speciellt B2B tror jag. B2C har vi klarat oss mycket bättre. Ja. Därför kunden har aldrig varit så nära. Du har inte kunnat ta ett liksom, säljmöte med någon som ska köpa sneakers direkt. Utan du är helt beroende av det du har på webben. Men B2B har vi liksom ändå litat så jävla hårt. Ja. Förlåt, jag svär. Hopplös. Vi har litat så hårt på den här relationsskapandet som säljarna har. Att vi liksom har missat att kunderna har sprungit vidare till online. Men det har inte vi. Det är i alla fall inte så de känner. Det finns några av er som gör ett strålande jobb. Och några som har börjat. Och säkert alla sitter och tänker på det här. Fortfarande. Men inte gör någonting. Och det börjar brinna lite grann nu. Därför att vi har också en puck som marknadsförarna måste slita med varje dag. Och det är att marknadsföraren i sig. Om man ska köpa på AdWords eller annonsera på Facebook eller så. Det har blivit 3 gånger dyrare under de här 10 åren. Så man får alltså spendera 3 gånger mer pengar för att få in samma trafik på webben som fortfarande bara konverterar 2%. Ja. Så det börjar bli jävla dyrt nu då. Plus att GDPR också springer in här och gör ett litet gissel. Så GDPR och regler om sekretess och sånt har gjort det skitsvårt nu att köra retargeting. Så vi sitter lite i skiten. Och det är också ganska intressant med retargeting. För ambitionen då det är att de här 98 människorna som lämnar din butik ska vi på något sätt nå och få tillbaka. Men om vi inte vet överhuvudtaget vilka de är, ska vi då bara gå ut på stan och dela ut flyers och tänka så här, nu, någon av er kanske jag träffar igen. Så det finns en utmaning med att förstå hur vi kan ta oss från den här situationen. Och om man bara tar bort så här leadsgenerering och pengar, även om jag hatar att göra det. Om vi bara tar bort det så bara tänker vi kundupplevelse. Vad finns det för saker vi kan göra? För det är ju någonstans starten. Att skapa en upplevelse som gör att kunden vill stanna kvar och vill komma tillbaka. Hur gör vi det då, Therese? Precis, för de står ju och skriker. Det är ju uppenbart. 77% är ju ingen tillfällighet. Nej. Och den siffran har inte heller gått ner, kan jag säga. Den har gått upp. Men vi ska ju börja prata om hur vi kan lösa det här då. Mm. Och då har vi ju en jättefin bild här av en köpresa. Och det finns ju tusentals bilder på köpresor online. Har man googlat det någon gång, vet jag, gjort massor med gånger, så kommer man att förstå det. I grund och botten så har vi så att vi har nu lagt väldigt mycket fokus på den sista fasen här, convert. Att konvertera. Så vi har massa smarta formulär och vi har osmarta formulär som är alldeles för stora. Den där varianten. Jättestora kontakta oss-knappar. Vi har sådana som går att fylla i med LinkedIn och vi försöker göra allt vi kan. Bara så snälla betala oss. Snälla ge oss informationen så att vi kan göra den här marknadsföringen. Eller här, boka ett möte med min säljare. Snälla, så att vi får börja prata. Jag vet att du vill ha den, kära kund. Men ändå, här är ett mötesbokningsformulär. Och en av utmaningarna med att bara fokusera på den delen det är att då missar vi fortfarande de här 98%. Vi missar dem, för de är inte redo. Eller så vill de inte ens genom processen överhuvudtaget prata med någon. De vill bara få access till sin kunskap så att de kan hjälpa sig själva att fatta ett bättre beslut. Och jag vet att vi... Jag menar, herregud, jag har jobbat med sälj i 20 år. Jag vet att vi vill behålla kontrollen. Så här, illusionen av kontroll i en köpprocess. Vi vill så gärna ha den på plats. Men någonstans så kommer det till en brytpunkt där man bara behöver ge upp det och börja fundera på okej, men hur kan vi då göra... Tidigare i processen innan kunden har faktiskt fyllt i ett formulär eller vill betala med någonting. Vad säger som att vi börjar en dialog innan vi börjar ställa krav? Kravet är formuläret. Vad säger som att vi bara börjar hjälpa kunden innan What? Vi tar det här steget? Ja, men jag vet. För vi hjälper dem innan. Och vi hjälper dem innan. Så det är nästan som den här jeansbutiken igen. Där vi kommer in i jeansbutiken och så behöver vi inte köpa jeansen först för att få råd om vilka jeans vi ska köpa. Utan vi får liksom råden först så här. Och sen kan man köpa. Är inte det ganska logiskt? Alltså, när ni tänker på det så här. Visst är det ju egentligen helt självklart. Det är egentligen hål i huvudet att vi har gjort tvärtom så länge. Men och varför det har funkat är ju också för att om jag som köpare skulle köpa något när jag satt som marknadschef till exempel.
Och om vi går backar 10 år bakåt. Det här är bakåt, Sara. Då fanns det ju liksom ingenting på webbarna. Då fanns det ju bara så här, kontakta oss och så om oss och så tjänster. Fanns det liksom någon drop-down-meny. Och så var det kanske någon företagsbild. Och kanske i bästa fall någon drönarvideo så här på kontoret. Det var ju typ det på hemsidan. Så då var jag tvungen att konvertera de här formulären för att förstå någonting. För att få någon information. Jag var ju liksom helt tvingad att träffa säljarna också. Det behöver vi ju inte göra idag. Alltså om det inte finns på er webb så finns det på någon annan webb. Eller på Google. Kunden är experten. Men Therese, nu tänker jag så här. Att nu sitter säkert ett gäng som sitter och tittar och tänker så här. Men vi stödjer dem. Bloggposter. Ja. Räck upp handen vem som tänkte det. Det var utmanande lite. Är det någon som tänker så här, men vi gör ju massa innehåll som ska hjälpa köparen. Ingen gör. Det är ju en. Tack. Jag gillar hur det bara alltid är en som så här erkänner. Och vi har två där bak också. Tack. Och utmaningen är att när vi gör innehåll, då kommer det dyka upp frågor för kunden som läser innehållet. Och där gör vi inte heller någonting. Utan Nej. Vi säger, här är nästa artikel. Mamma, jag har frågor. Jag vill prata mer. Hjälp mig. Vi måste liksom på något sätt jobba med att börja förstå hur kan vi personalisera den här hjälpen? Hur kan vi ge den innan vi kräver någonting? Jag menar, okej, nu kommer nästa fråga. Jag har mycket frågor i min tur till den här publiken som jag tänker består mest av marknadsförare av olika slag. Så hur många har varit på en första dejt upp med en hand? Håller kvar handen om ni har efter 2 minuter in i dejten sagt så här, du, ska vi gå hem och ligga? Håll kvar handen. Ja. Vad gör vi online? Liggandet är då alltså. Om vi ligger med mig direkt. Kundens säljmöte. No. Och någonstans så finns det finns en period i det här där vi ska försöka lära känna varandra. Mm. Och då handlar det om att vi som leverantör ska lära känna kundens behov så att vi kan möta kundens behov igen innan vi kräver saker. Och det finns massor med smarta sätt att göra det här på. Men trots att HubSpot lanserade ju liksom specialized content-möjligheter där man kunde skräddarsy sitt innehåll på en viss landningssida till exempel baserat på att du tidigare har berättat X, Y, Z. Trots att vi har den här teknologin som är en av de alternativa vägarna att gå för att kunna driva personifierad dialog och svara på frågor så använder vi inte den. Nej, väldigt liten utsträckning i alla fall får man väl säga att vi gör det. Okej, men vi hoppar vidare här. Mm. Ser vi kan få. Nu ser jag att det känns som det ligger någon gammal. Ja, det här är gamla slags kvar här. Ah, härligt. Kör. Kämpa på. Jag kommer ingen vart. Sitter vi fast nu? Vi sitter fast. Det här var massa insikter från vad vi behöver förstå i den här resan som nu listades upp här, vilket vi hade. Ja, det känns som det. Samma. Det som är intressant här tycker jag mest. Ja, du kan. Vet du vad? Vi har kör nyckeln. Ja, nej, men det har försvunnit massa slides. Vad spännande. Ja. Vi har ingen slides. Okej. Spännande. Vi har bara nyckeln här nu. Men vi kör nyckeln då. Ja, vad fan. Är ni redo för nyckeln eller? Ja, vi är redo för nyckeln. Och vilken entusiasm. Är vi redo för nyckeln eller? Vi hade massa fräsiga slides, men de är borta. Vi kör på Molly. Okay, så får man göra. De är redo. Ja. Är vi redo? Ja. Ska vi göra en trumvirvel? Bra. Okej, nyckeln hörni. Här kommer den. Tada! För Magin. De står och skriker så inåt hovete att de vill ha hjälp. Ja. Men de får ingen hjälp. Jo, fast... Det där är inte hjälp. Att om jag går in och läser en bloggartikel åt er, hörni. Det här är ett bra exempel för alla, för den här kan alla känna sig... Ni skriver alla bloggar, eller bloggen är inte så har ni säkert gjort det och så ligger något gammalt där. Skitsamma, jag kom in på ert bloggartikel. Bara det är ju fan ett unikum att jag kom in där. Så börjar jag läsa där. Och så läser jag ända till slutet. Tänk att jag skulle läsa ända till slutet. Bara det, liksom. Då är vi på promillen. Och så står jag där. Då har jag ändå gått in på er webb. Ni har alla möjligheter att liksom förvalta den här relationen som jag har tänkt börja bygga med er. För jag ändå inläser bloggen. Vad sa du? Troendet, förvaltning. Ja, precis. Och så står det längst ner. Kontakta oss. Ja. Fast ja. Nu kanske inte jag är där. Du vet, den här köpresan är ju liksom lång. Jag är ju kanske här i början, har hittat en intressant bloggartikel på ett ämne, liksom problem jag svettas över. Men jag vill inte kontakta er nu. Nu har jag precis börjat läsa om det här superintressanta ämnet. Vet du vad jag vill tipsa om? Innan vi hade hela den här gated content, minns nu hur vi liksom under en bloggartikel länkade så här vidare till andra intressanta bloggartiklar. Det var så här fula blåa URL:er liksom under varje blogg. Kan vi gå tillbaka dit? Jag tror på riktigt om ni skulle AB-testa det att det skulle gå mycket bättre. Det enda jag ville att ta mig vidare... Men det är så hårt, jag är inte redo att ta kontakt. Men sen beror det också på vad kunden är i sin resa, vilket är väldigt svårt att förstå. Alltså user intent när man kommer in på en webb
kan vara svårt att navigera. Utifrån hur, när vi tittar på data som marknadsförare, så kan det vara svårt att navigera. Mm. Att förstå så här, vilken fas är kunden i? Men börja prata. Mm. Alltså någonstans så här, på tal om gamla säljskolor. Säljare får ju liksom, blir ju lärda att ställa frågor. Mm. Även om det har varit ett sånt möte någon gång där någon säljare har bara fått lära sig det och bara ställer frågor hela mötet, och det känns som att vi inte kommer någonstans överhuvudtaget. Så det finns ju aspekter av det som man behöver förbättra. Men i grunden så här, ställ frågor. För om jag vet mer om dig så kan jag lägga fram nästa alternativ som du ska göra nu mycket enklare. Så om jag går in, säg, vi kan ta en kund, OneFlow. Ja. Om jag går in på OneFlows hemsida, OneFlow är en digital signeringstjänst, hur magiskt som helst by the way. Om jag går in på den webben och så börjar jag läsa en artikel som är riktad till säljchefer, för de riktar sig till två olika målgrupper, säljchefer och HR-chefer generellt. Och så börjar jag läsa den här artikeln. Då kan man ju utgå ifrån att nu vet jag att du antagligen inte är HR-chef utan säljchef. Så man kan ju vara extremt mycket spetsigare bara genom att använda sig av den datan. Vi har ju ett överflöd av data idag. Hur nyttjar vi den egentligen? När vi sitter och tittar i liksom våra dataplattformar, Google Analytics eller vad det kan vara. Vad gör vi med den informationen sen då? Hur många kan säga liksom handen på hjärtat, och nu ska jag inte be om handuppräckning för det känns taskigt. Hur många kan handen på hjärtat känna så här, vi nyttjar den och ser till att den skapar en bättre upplevelse? Jag tror att många kan säga vi nyttjar den, men jag tror att ganska få kan svara på om den skapar en bättre kundupplevelse. Ja. För jag tror att man ofta fastnar i nyttjaren för att sälja mer. Och då är det man gör om man har en bättre kundupplevelse. Men det kommer vi till nu, om vi har tur. Kolla här, den dyker upp. Ja. Det här är ett sammelsurium, kan man säga. Min egen design, jag är lite nöjd med den här. Så här är olika exempel på vad man kan göra om man vill skapa en dialog online. Och rent så här public service-mässigt så har jag också tagit in här, till exempel inte Lido. Där är Lido då, men det är liksom, du vet, varierat lite. Det finns jättemånga såna här plattformar och tjänster man kan använda sig av för att vara helt politiskt korrekt. Men det jag har här till exempel, skicka en video för att driva ett säljprocess. Ha en kalender där kunden själv kan boka möten, för att vi vill helst det. Vi vill helst bestämma det. Ja, om vi nu ska boka ett möte så vill vi se vem vi ska träffa, ja, i en video som gör att vi får förtroende för den individen. Det här är också en sak som många säljorganisationer håller på att titta på just nu. Men det här kan man jobba med i marknadsmail också. Ja. Alltså någonstans så här, hur humaniserar vi vilka människor som är på andra sidan och visar att vi förstår. Till exempel i en video där vi berättar, jag såg det här och det här i ditt besök. Och jag tänker att vi har en tanke med att vi skulle kunna ha en dialog om det här. Hur känns det? Mm. Här finns en kalender om du vill. Igen, illusionen av kontroll behöver stängas av nu. För vi har ingen kontroll längre. Här nere kan jag säga också är en kalkylator. Egentligen. Och för mig som användare, det här är jävla fiffigt då. För mig som användare, så jag vill ju gärna klicka på knappar. Det har vi ganska mycket data på. Jag kommer tillbaka till den också. Vi vill gärna lämna från oss. Vi vill gärna försöka liksom börja. Vi vill ha mer information och vi lämnar gärna ifrån oss. Men du ska inte vara där. Var inte vägen. Jag vill gärna göra det här själv. Och då är de här jävla bra då. De här kalkylatorerna eller räkna ut din lönsamhet på någonting och så vidare. Det fiffiga är ju, ska jag säga, om jag ska säga, och som sagt igen, det här finns på flera plattformar, så behöver inte liksom, det är ingen reklam det här, det är bara ett tips kan jag säga då. När man trycker på såna här knappar, så för mig som kund så har jag gjort olika val, och så tänker jag, men om jag inte konverterar så då spelar det ingen roll. Men den där datan kan man ju lagra, så om man då tänker sig att jättemånga skulle gå in och trycka på en sån här guida mig till rätt produkt, så kan man ju också samla in ganska mycket insikter om vilken produkt som faktiskt är rätt produkt, med tanke på vilken besökare man har på hemsidan, som man också skulle kunna kolla genom att bara fråga, hej, vilken roll är du här idag? Är jag som vd? Åh, stekhet. Fy fan vad bra. Eller? Ja, och sen är det ju targeting-kampanjsammanhang. Om vi kan ta den datan, jag har berättat att jag är säljchef. Då kan vi göra en väldigt spetsig retargeting-kampanj om säljchefens utmaningar och hur då OneFlow i det här exemplet kan möta den utmaningen. Istället för att prata om digital signering brett så kan vi direkt smala av till okej, okay, för en säljchef så innebär OneFlow det här. Kom tillbaka. Låt oss prata. Så det blir en extremt mycket mer spetsig möjlighet. Samtidigt som kunden kommer och ska kunna få svar där direkt. För då, precis, för grejen är ju, vi har ju pratat om redan det lite grann då. De vill ju inte prata med säljarna. De vill inte prata med oss överhuvudtaget. Det spelar ingen roll om det är en säljare eller om det är en marknadschef. De ringer inte mig heller. Tyvärr. Så det här är exempel på vad ni kan göra för att starta den här relationen och grunda och börja bygga den.
som ni annars aldrig kommer få faktiskt. Det är skitsvårt att få den senare. När jag kommer längre i min köpresa, om vi tar kontakt med någon av er samtidigt som vi har gjort hela resan på någon annans webb, så kommer ni, det kommer stå i fatet att man inte har varit där från början, och det är synd. Så det vi gör, det vi vill, det vi skriker ju efter mer sånt här. Self-service sales är något som jag har kallat det. Jag vet inte om det är, finns, annars men inte är det nu då. Men vågar vi in med att lyssna på kunden? Alltså kunden vill göra saker själv. Vi vill styra vårt köp själv. Så det är någonting vi behöver lösa. Jag tror också att en viktig sak i det här handlar om acceptans. Acceptans att vi inte styr längre. Att acceptera det. Och det här går igenom sälj- och marknadsorganisation efter många sittningar med marknadschefer och säljorganisationer, så är det här en utmaning. Mm. Vi försöker hela tiden styra istället för att hjälpa. Och vi har pratat om inbound och vi har pratat om hjälpkunden. Och det låter ju jättefint. Men i grund och botten så börjar det här sluta vara ett val vi gör. Utan nu har vi liksom inte så mycket val snart. Vi måste. Och då är frågan, vill vi vara sena på den bollen? Eller vill vi börja utforska det här redan nu? För sitter man inte och redan har en helt automatiserad liksom, säljprocess i sin kundupplevelse, då kommer man att behöva step it up nu. Det är dags nu. Men nu sitter det ganska många här också, Sara. Det här behöver vi toucha också. Nu sitter det ganska många här som tänker att vi har ju en live-chat. Ja. Och den fungerar, det är ju skitsamma, för den fungerar ju ändå inte. Så att jag tror inte på det här faktiskt. För vår live-chat, det är skitfå som går in där vägen. Säljarna får inga leads via live-chatten. Då kan jag berätta för er att vi har ingen lust att skriva heller faktiskt. Vi har inte det. Vi vill ju bara trycka på de här knapparna. I våra hybridbottar som vi har ute, där man både kan starta live-chat och prata med företagen, eller trycka på knappar, så det är bara en femtedel ungefär som väljer live-chat. Och det slår igenom i alla bottar vi har som är hybrider. Så det säger oss ändå lite. Det är över 500 000 diskussioner. Det är liksom, det kan man inte bara slänga bort. Vi trycker eller på knappar. Lämna oss i fred. Live-chat fungerar fantastiskt bra däremot i kundstöd och kundsupport. Då söker vi oss nästan dit. Men om det vi har pratat om idag, om att konvertera och öka sina intäkter och växa, så är inte live-chatten, i alla fall inte vad vi kan se, vägen dit. Men samtidigt så måste man ju också ha med sig att det handlar om att möta kunden på de sätten kunden vill bli mött. Mm. Så väldigt snart så behöver man ju börja förstå den här datan och nyttja den på det sättet som man inser hjälper kunden på bästa sätt. Vi måste lägga det fokuset. Att tillgängliggöra oss på de olika sätten kunden skulle vilja prata med oss. Ja, det är ju viktigt. Ah. Att inte stänga dörren nu. Ah. För nu tänker ni kanske också så här, men det är bara vi får upp det här liksom, chattbotten här uppe. Så den här kalkylatorn, så bara kommer allting lösa sig. Det kommer bli skitbra. Det kommer bli bättre. Men man ska aldrig stänga dörren för någon. För vissa kommer ju fortfarande vilja ringa. Vissa vill ju mejla, vissa vill säkert chatta live, och många vill trycka på knappar och styra sin egen resa själv. Så stäng inte dörren för någon, ta inte bort det där telefonnumret om ni kan hantera och ha det där. Liksom. Det är jätteviktigt. Det är komplettera som gäller, inte bort. Verkligen. Det är som för tio år sedan när säljare skulle börja med social selling och trodde att det skulle ersätta telefonen. Ambitionen här är en kombination av olika kanaler där vi kan hjälpa kunden med kunden i fokus. Och jag tror just kunden i fokus, att släppa kontrollen och acceptera det, är en av de viktiga delarna i det här. Ja, men verkligen. Så, ska vi dra en sammanfattning? Ja, det kan vi göra. Så relation och dialog online byggs av samtal. Precis som det byggs i våra hjärnor 2000 år tillbaka i tiden har inte förändrats överhuvudtaget. Utan vi vill ha interaktion och vi vill ha hjälp. Så vår hjärna fungerar så. Vi råkar vara i ett digitalt format just nu, för det är där vi kommer leva antagligen framåt väldigt länge. Men i grunden så funkar ju det som händer bakom kulisserna i våra hjärnor på exakt samma sätt. Så hur tar vi hänsyn till det och vad ska vi göra med det för att se till att vi bygger förtroende till kund, så att kunden känner att vi är den mest värdeskapande leverantören. Så att de aldrig tänker om oss som leverantör. Gud vad dåliga de är på att skapa värde. Vad otillgängliga de är. Vad låsta de är. Liksom. Det är en viktig sak. Och sen aktivera besökarna när de kommer till er webb. För man får faktiskt ofta bara en chans. Särskilt om man inte har så hög trafik eller så där. Det känns ju jättedåligt att kasta bort de webbesökarna som är där. Och då vill jag igen gå tillbaka där med bloggen. Har ni en blogg där det sitter CTA-knappar nu med kontakta oss eller boka demo, så kan ni fundera på vad ni ska göra med dem. Eller bara ta bort dem. Eller kanske bara ta bort dem. För det är, och det är väl den sista punkten. Det där ser ju brutalt tydligt och liksom... Ja, det ser ju brutalt ut. Det är ju tragiskt. Vi får ju panik när vi ser det där. Men jag tror kan man ju kyrkan brukar man säga. Men jag sa det rätt övertygad om att gated content är lite av en döende svan.
som vi har idag i alla fall. Mm. Så ska man jobba vidare med gated content så skulle vi rekommendera mjuka konverteringar. Absolut. Och värdeskapande dialog. Punkt. Ja, hjälp först, konvertera sen. Det är inte så att våra chattbottar liksom bara lallar med och bara hjälper och sen bara, ah, hej då. Det är klart att vi har ett mål att driva mot konvertering. Ja. Men samtliga kommer att hjälpa först. Ja. För att det är det vi vet fungerar. Ja. Ja, men alltså, ska vi ta frågor nu eller? Ja, varför inte? Frågor på det? Ja! Mjukkonvertering. Ja, vad är en mjukkonvertering, Sara? Men om man går tillbaka till den resan vi pratar om så är mjukkonvertering baserat på inte slutskedet av resan. Typiskt exempel, boka demo är i slutet av resan. Du ska vara redo som kund att faktiskt ta det där demomötet. En mjukkonvertering i samma sammanhang kan vara så här: hej, vad kul att du är här. Vilken roll har du idag? Vad har du för utmaning idag? Här är en bloggartikel som är relaterad till den utmaning du precis har berättat för mig. Det är en mjuk konvertering, en mjuk aktivering, och sen leder den oftast till en mjuk konvertering i form av att jag inte är redo för demo, men jag kanske laddar hem den här guiden med en mail, bara ett fält, mailadress liksom, just till exempel. Det är det viktigaste. Så då blir den mjuka konverteringen styrd av vad i resan du är. Mm. Och de flesta företag som säljer business to business, de konverterar bara hårt, decision mode. Nu vill du prata med oss, nu ska vi göra affärer. Och vi måste våga vara här i... kallade lead MQL-träsket och faktiskt börja prata där. Var det svar på frågan? Grymt. Någon mer? Vi ser knappt här bakom det är... Nej. Ingen som vågar ställa frågor. Det var ju enkelt. Ja! Då var vi ju, då var ju alltid självklart. Ja, men vi ger ju tid också. Ja, eller hur? Har vi någon mer? Ska vi putta upp vi en har demo? Väl den sista saken. Vi har ju den sista saken. Vi har en sista sak. Eftersom vi har pratat med många som är utmaningar nu, saker vi inte gör. Ja. Så vill vi bara skicka med... Den där, ja. Lite så. För vi vet att ni kämpar både på sälj och marknad för att få ihop det här. You're rockstars. Ja. Vi kommer lösa det här. Vi behöver bara lyssna lite mer på kunden. Och ta bort boka demoknapparna. Tack, tack för oss. Ska vi vara kvar? Ja, en liten sekund får ni vara kvar. Ja, vi har fått in en fråga här också. Oj, jajamän, och den kom ju in lite innan när jag började komma till nyckeln och så. Det var nämligen, vad tror ni är lösningen för att minska det här glappet mellan köpare och säljare? Men jag tänkte ändå, om ni bara ska säga en sak var som är det absolut viktigaste, vad säger ni då? Öppna öronen. Ja, och våga ta en dialog online. Ja. Fast den skulle vara automatiserad. Våga lita på att det är det kunden... ber om det. Så att man ska, så att man inte håller på det där för länge. Liksom. Att man, det måste vara personlig och då måste vi prata direkt med kunden. Det är ju väldigt vanligt. Vi har så jättekomplicerade tjänster och produkter. Mm. Men då brukar vi säga att om man har så jättekomplicerade tjänster och produkter, då behöver man anstränga sig ännu mer, skulle jag säga idag. Så svara på kundens vanligaste frågor, det är världens bästa tips. Mm. Där kan man börja, om man inte vet hur man ska börja. Sen hade jag en fråga också som jag funderade på. Ni pratade ju om det här 98% som bara försvinner. Men finns det någon, alltså, måste man ändå ha en liten mån för människor som faktiskt är inne och har, kollar på det som ett skyltfönster? Att det finns de som bara är inne och... Men att man, så, alla kommer ju aldrig liksom att... Nej, men så är det ju. Så det får inte, man kan inte ha någon blinkande tivoli liksom. Nej, men sen kan man ju lägga till också att i den dialogen, även om vi leker med tanken att man börjar en dialog, även om kunden inte konverterar, även om de inte säljer sig till de här 2-3%, utan det enda som sker är att de ställer två frågor till en bot eller till någon annan, något annat format, och sen så får kunden sin hjälp och så lämnar dem. Det räcker, för då har vi åtminstone vi har sagt hej, vi har påbörjat våra samtal. Och jag tror någonstans att ambitionen är såklart alltid att driva till konvertering. Men vissa kunder är inte redo för konvertering. De är inte redo. Och det är okej, vi kan ändå hjälpa dem. Och hela det mindset-förflyttningen behöver till. Precis, så absolut kan folk browsa runt. Det är väl det också med att öppna mer innehåll. Att för dig då, om du bara vill kliva runt, så är det hela poängen med det här med att Sara visade mig ryggen här tidigare. Jag var liksom inte intresserad av hennes guide. Jag ville bara kolla runt, och då måste det finnas någonting där för oss som inte vill liksom fylla i det där, som bara vill kolla runt. Där finns lite att hämta. Ja. Vad bra. Tack så hemskt mycket. Tack. Och vi återkommer här på stora scen vid 9 igen.